Uppgiften handlar om att jag ska beräkna våglängden för en ljudvåg med frekvensen 1 kHz i luft och i vatten. Och det första jag gör är att jag tar och räknar om hastigheten från kilometer per sekund till meter i timmen i luft. Och från 1,5 kilometer per sekund till 1500 meter per sekund för ljudet i vatten. Sedan så har jag samma frekvens, jag har 1000 Hz, både i luft och i vatten. Och sen har jag det här sambandet som säger det att utbredningshastigheten V är detsamma som frekvensen multiplicerat med våglängden. Och utifrån det sambandet då så kan jag bryta ut våglängden och det är samma som hastigheten dividerat med frekvensen. Så om jag vet frekvensen och om jag vet hastigheten så kan jag räkna ut våglängden och då gör jag det först i luft. Då får jag hastigheten 340 dividerat med 1000 och det blir detsamma som 0,34 meter. Så i luft så är våglängden 0,34 meter och våglängden i vatten är lika med 1500, som är hastigheten, 1500 meter per sekund, delat med frekvensen som är 1000. Och då får jag 1,5 meter. Så våglängden i vatten för den här ljudvågen, den är 1,5 meter.